Tack så mycket, och jag vill också sätta upp min presentation, men jag gör det, jag vill säga bara, både ditt ljud knackar lite, så kanske du kan checka medan vi tar den nästa slide. Och sen om jag ser på tidsschema så är ju min tid ute, men jag tänker ändå att det är viktigt att ha den nordiska kontext, därför att 3 år, nu första året har gått i förberedelse, men minst 26 och 27, vi kommer att jobba i den nordiska kontext tillsammans med er. Syns min presentation okej nu? Ja. Så det är NLL, Nordiskt nätverk för livslång lärande, är ett nätverksorganisation under Nordiskt ministerråd, och vår uppdrag är att stödja länder, regioner att utveckla sin strategi, policy och praxis. Och där, som du också nämnde, Bo, vi i det här insatsen, vi förenar Grönland, Åland och Färöarna, var varje land kan utveckla sin egen praxis samtidigt som också delar erfarenheter. Och nu ska jag se om vi kommer till nästa slide fram, okej. Och det är Nordisk vision 2030, och den är redan aktuellt i Norden sedan 2019, och alla nordiska statsministrar då skrev under den vision. Vi har fått nya statsministrar i Norden, men Nordisk ministerråd fortfarande jobbar efter den här vision, och det är Nordisk ministerråds generalsekreterare speciellt som är vår högsta chef för oss alla i nordiskt samarbete, som brinner för den här visionen och har i 2004 haft ett genomlysning av framgångar och motgångar, och därför infört nya policyprogrammen på alla ministerrådsområden. Därför Karin Elleman har sagt vi gör det bra i Norden, men vi måste göra det bättre och vi måste ta större steg. Och därför har Nordisk ministerråd infört nya politiska prioriteringar för utbildning, för forskning, för miljö, för arbetsliv och som gäller för hela nordiska samarbetet. Det är också styrande för NLL och all verksamhet vi gör. Särskilt för oss och vårt område, och det kanske ni har redan hört i era länder, det är samarbetsprogram för utbildning, forskning och språk. Och det finns länk i min presentation som ni kommer att få. Ni kan se närmare på de här målsättningarna, men särskilt viktigt för utbildning och forskning, det är tillgång till utbildning. Det är att alla ska få tillgång till utbildning av hög kvalitet, och det gäller också målgruppen för NEET-insatser. Det handlar också om ställning på arbetsmarknaden, vilken position man har och hur kan man utveckla sig i arbetsmarknaden. Igen, när vi pratar om NEET-insats, det handlar om att komma in i arbete eller utbildning och bli där, så det är också väldigt viktigt. Och en annan del som är viktigt för utbildning och forskningsprogram, det är också integrationsdelen. Det är många nyanlända yngre som också ska in i den nordiska arbetsmarknaden och utbildningssystem. Så det är väldigt, väldigt kort är den program för utbildning och forskning som gäller för 25 till 30, och allt vad NVL gör, men också den här insats för NEET-gruppen går under de här prioriteringar, och där har ni tillsammans valt att jobba med och för unga vuxna för att få dem utbildning och arbete, men också särskilt fokusera på vägledare och deras roll, men också hur nationellt, lokalt kan vägledning tillsammans med andra aktörer och stakeholders och intressenter kan få tag på den här målgruppen. Och gällande för alla insatser som NLL gör, men där är det väldigt viktigt, det som är nummer 2, det är relevans, det är koppling till nationella eller regionala behov. Och därför ni som kommer från Grönland, Åland och Färöarna som kan den lokala förankringen är väldigt viktig för den här insats som våra koordinatorer jobbar med. Därför ni har den nationella och lokala kunskap, och de lösningar som ni ska diskutera tillsammans ska anpassas. Så ni skapar någonting tillsammans, men sen ska det vara relevant. Och där kommer NLL in med den andra punkt som är kunskap, som ger möjlighet att invitera externa experter som vill facilitera erfarenhetsutbyte mellan era länder, men också vill koppla till andra NLLs nätverk som jag vill inte gå in på, men Bo, Lena och John har väldigt bra kunskap på vilka andra nätverk vi har, vad kan vi hämta in vid behov och när behovet kommer. Och där har vi
hur vi ser ut. För Bo sa vi har en NLL som organisation och ni som NEET-gruppen, NEET-projektet kommer att jobba i den här delen. Det är ett nätverk bestående av 3 olika länder, olika sektorer av utbildning, olika intressenter. Så ni består av 3 olika nationella nätverksgrupper och vi ska se till att det finns en erfarenhetsutbyte med hela den här delen, med resten av Norden. Och sen upp till er och se vilka resultat ni vill uppnå. Därför det som ministerrådet har gett oss möjlighet att samarbeta med, sagt att vi ska komma med konkreta resultat, i alla fall fram mot slutet av 2027, som sen ska implementeras, som också du sa, att det kan bli policyrekommendationer, Bo nämnde, det vill vara analyser, det vill vara rapporter, det vill också vara mötesplatser var ni delar erfarenhet. Och sen kommer resultat tillbaka till nationellt, men också till Nordisk ministerråd. Om vi tycker att fram till 2027, vi har gjort allt, vi har nått det vi ska, så är det fint, så blir det kanske ett nytt insats, nytt projekt, men det kan också vara att i de där 2 åren, medan ni jobbar tillsammans, ni upptäcker nya vinklingar och problem. Och så är det viktigt att det signaleras till de nordiska beslutsfattare, så vi får möjlighet att jobba vidare med livslång lärande. Så med det sagt, att NEET-insats är en viktig del, en del av det NLL jobbar med och vill jobba tillsammans med andra organisationer. Och för att synliggöra er och det ni gör och har också resultaten förmedlade ut, har vi skapat ett webbplats som ni har adress här. Och där kommer ni fylla på med relevant material och insatser och artiklar som ni tillsammans bestämmer. Så där är vår roll att hjälpa och synliggöra och få ut den goda kunskap som ni gör. Så med det jag vill säga att tiden är kort och jag vill avsluta min presentation och jag är superglad att vi lyckades att lösa att alla ni kom in. Också ser fram emot att träffa er under de kommande 2 åren och jobba tillsammans och följa NEET-insatsen. Så då vill jag stoppa, dela min skärm och skicka ordet tillbaka till dig, Bo.